välkomna till ett nytt YouTube-avsnitt. Idag så ska vi hämta en kund som har handlat om mig i Örebro kanske 7 år. Och ett system som är uppbyggt gradvis och under starkt inflytande av mig naturligtvis då. Vi ska gå igenom systemet när vi väl kommer dit. Idag har vi tagit med oss QLN Reference 9 för att se om de passar i kundens vardagsrum. Så att, ja, ett hembesöksvideo igen med andra ord. Vi får se hur detta slutar. Ja, vi har en hifi-anläggning som består av följande saker. Vi börjar med högtalarna. Det här är alltså en QRS Sky High. Det här är hifi-konsults egen produktion. Det är en väldigt tjusig högtalare och det tjusigaste på hela högtalaren är väl de här väldigt tjusiga fötterna. Som gör att man kan millimeterjustera lodled och lutning och allt man vill. Dubbla 8-tummare. Port neråt. Världens bästa mellanregister i den vanliga världen. Scarnings 5,25 och så en Mundorf, en banddiskant som tål lite stryk. Riktiga högtalare har bara 2 anslutningar. Och inte en massa larv med biamping och så. Från den här högtalaren så går det en väldigt fin kabel. Det är en transparent reference. Och här bak har vi då ett litet ormbo naturligtvis på sedvanligt hifi-nördvis. Vi är alltså hemma hos en hifi-nörd om ni inte har förstått det. Ja. Och kan man visa här? Man kan ju visa... Man kan visa den, för den är ju lite rolig. Där ligger en makrill. Det är alltså en Opus strömkabel. Och resten är XL strömkablar. Vi går lite bakvägen här, men här finns en Powerwave från Transparent naturligtvis. Och i den sitter allting, inklusive Ethernet-kablarna. Som går in i ett väldigt fint försteg som heter AVM SD 8.3. Som i sin tur går till ett väldigt fint slutsteg som heter AVM SA 8.3. Med akryllock så man kan se hur sexigt det är på insidan där. I första ändan i streamingen så har vi en uppsättning SOTM. Här finns alltså streamer, här finns en Pro Switch, här finns en Master Clock. Ja, det blir inte mycket bättre än så. Det finns bättre, men då är det, ja... Vi ska inte prata om att det finns bättre. Inte just idag, för idag så har vi någonting annat som är på tapeten och den står bredvid. Den är blindfolder än så länge, men vi ska snart visa upp QLN Ref 9. Så här ser systemet ut från lite håll. Det finns akustikåtgärder gjorda. Det finns en rejäl diffusor där. Och det finns en rejäl diffusor i taket i ungefär första reflexen. Och eftersom det här är kundens eget lekrum så kan man göra lite som man vill. Så här hänger det lite dämpande gardiner. Men det som man kanske inte ser i så många hem, det är hängande absorbenter. Så det här är till för alltså det här fluttret som går, den är ekar mellan väggarna i ett rum är lite större. Så kan man dämpa det på det sättet. Och likaså på vänstersidan så hänger det fritt i G-strings. Rummet har lite basbekymmer. Det har vi nästan kommit helt till rätta med Helmholtz-resonatorer från Art Novion. Här finns 8 stycken. 2 i varje hörn. Och här borta finns nästa gäng. Ja. Vi får lägga till några stycken för att det blev ju några stycken till i det hörnet där.
Så ungefär så ser det ut. Och här ska vi då prova och se om Ref 9 är ett tjusigt alternativ. Den här anläggningen har ju jag och kunden koll på ganska häftigt. In hit kommer ingenting om man inte har varit här först och provat det ordentligt. Och det vet jag ju, så det är alltid lite, pressen är ju på när man är här så att säga, att det blir bra, va? Men jag känner igen ljudet, jag känner igen mina högtalare och de är ju vakna och pigga och roliga som attan. Det man kan vilja ha lite mer här som är mer i samklang med elektroniken och kablarna och streamingen och alltihopa är ju lite mer att högtalarna försvinner, att man får lite mer klarhet och lite luft i djup och bredd och sådär. Så vi ska se om vi kan få till det nu. Om vi kläder av Ref 9 kan du följa med kameran. Så fixar jag detta. Lägger vi där. Och så ska nätet inte få spunk nu när jag inte stänger av slutsteget. Det är ju så att all elektronik vi säljer på HiFi Konsult tål lite en kortslutning så. Annars är det sån här kalanka elektronik, ni vet. Den dog, vad hände? Men man behöver ju inte utmana ödet. Så man behöver ju inte kortsluta dem bara för skojs skull. Men jaha, då har vi kopplat in de här och så har vi bara hällt ut dem på golvet och så får vi se vad som händer.